Jens Martin til Lukko, kvært mestjer hetta fyrir til nu du legger skegvanar bokstavlig i hyllene. Så ja, jag ska säga att det betyder inte för vi känning kanske det är en riden du säger vi känning vet att han bästa känning som är alltså det man måste säga det är otroligt dåligt att ända på så min aktiv karriär. Ja, man måste säga att du blev spåstar vid så ju nu Orsens Malmauer bättre kan det inte göras. Nej, det man måste säga att det var otroligt gott år och helst man är som så outjust åren att det var nog tänt var så att perfekt. Men du helt vad ska man säga NSU eller fjärparna på underbonchen någon to lufta lukka som att du kanske först att hålla fram kvärt fäkte till att korsen att ta det ut rum om inte gör det. Nej, det var mer till att det vill inte förståra gången alltså det var gången med var egentligen vibration i Finland jag vill det vi hade ju vi måste ha en så då vi så man så kom förståra sin mynten som till döms säger man att lägga ge vast alltså det så får kanske folk sålt en annan vi än man att tog skill ut med gjort man det man säger inte till för det simpelt var likt alltså. Så du har egentligen tidigt outgärna framan undan. Ja, jag faktiskt har en annan man och Arne med hej färden nära vinn och det var faktiskt ingen chans att fortsätta innanför fotbollsmatch. Här sitter att för unge mans spelar till oss en fotboll standard i mål eller gosse. Jag vill ju spela. Är du stolt av pappa tycker du? Ja. Det är det. Har du sett alla dissnar och hemma varit eller gosse? I halta. Och ta en. Ta mig på 6. Ta det 20. Till Lukko alla samlar.